Överlevnadsarmband, enklast möjliga. Det fiffiga med det här, det är att man liksom, förutom att det är snyggt, så har man alltid med sig 150 cm jättestarkt bra snöre när man behöver. Så när man behöver använda det här som snöre tar man bara tag i korven, så drar man i änden med knuten här. Så, hips hips har vi 150 cm snöre som vi kan surra saker med. Binda om ett brutet ben eller, ja, man vet aldrig. Smart, va? Du behöver ungefär 150 cm sån här paracord, som det heter. Det är alltså fallskärmslina som har till fallskärmar, och det finns en massa olika roliga färger. Så 150 cm, och du börjar med att ta ena änden och så gör en överhandsknop, men gör en dubbel så att den blir lite tjockare än vanligt. Så där. Försök få den ganska liksom långt ut. Så där. Då har vi en liten knopp där. Ska vi se. Nu ska vi kolla hur lång den måste vara för att den ska fungera så här. Så där blir bra. Ungefär här ska vi ha öglan. Okej, så där. Mm. Där ska vi ha öglan. Okej. Okay. Så långt ska det bli. Och där är öglan. Då drar vi snöret till knuten. Ser du så att det är dubbelt? Mm. Och så ska du spara ungefär en centimeter mellan knuten och där du börjar vira. Så här någonstans. Nu ska du surra hela resten av det här snöret. Ska du surra så tajt du bara kan. Dels för att det blir snyggare och håller ihop bättre. Och också för att du får med så mycket lina som möjligt på det här armbandet. Och tanken är att du ska kunna ha det här armbandet jämnt, bara för att det är snyggt liksom. Men också om du helt plötsligt hamnar i en situation där du behöver 1,5 meter jättestarkt snöre, då har du det alltid med dig, och det är ju jättelätt att ta upp den här. Så packa ihop det där riktigt ordentligt. Och surra så tajt du bara kan. Vi snabbspolar lite till slutet. Okej, nu börjar vi närma oss slutet här på öglan. Och jag har ju lite snöre kvar här. Så att jag kan försöka trycka ihop det här lite så att det blir ännu mer kompakt. För då blir det lite så här styvt också. Och då blir det ett bättre och skönare armband. Så. Och här på slutet då så måste vi se till att den här öglan fortfarande är stor nog för att få plats med den här knuten. Mm, det var inga problem. Vi kanske tar ett par varv till. Så där, kanske lite tajt det där. Vi ska se. Nej, det där är ju kanske perfekt. Ja, men då så. Då ska vi göra så här. Då gör vi också en helt vanlig överhandsknop här. Och så drar vi åt riktigt ordentligt. Så där. Med sen nylonsnören av olika sorter, de är gjorda av plast, nylon är ju plast. Och det enklaste sättet att få ändarna att hålla ihop, det är att klippa av och sen bränna med en tändare till exempel. Det här är ju liksom plast, så att ta en tändare nu och bränner lite där. Så är det att det smälter då. Och då blir det ju väldigt varmt, det får man tänka på. Man kan ta till exempel saxen och så platta till den lite grann. Och då svalnar den mycket snabbare som saxen gjorde av stål. Och leder bort värmen. Vi gör ju likadant här också, för det är ingen snack när du sticker ut en stump på det här sättet. Så trådsknuten jättehårt. Så knipsar vi av slutet. Och så bränner vi lite. Så. Kan också blöta sin tumme. Gör sådär. Ja, det där var ju snyggt. Ska vi se om det passar mig då.
Ja, det sitter ju jättebra. Så tjusigt. Nu måste du gå och prova själv.